Ja, voorzitter, dat is de Vistenjadical Leeuwen uit de Cayman Islands. En daar eindigt jullie terug, de Vistas heeft nog een laatste periode. Ja, dat ben jij wel een laatste. Vad som man kan säga att den där som Jack Gall faktiskt tror inte vi bara är att spela så att vi tar tränar hemma. Och så är som man spelar innan du har flåpet, där man spelar trots jag bättre, måltöka hävingsmatch. Men det var så att det var kanske inte något gått till måltöka akkurat Cayman Island. Det var här bättre till. Så halt jag, det som vi gör till och i nästa sätt har vi kommit nog så väl inne i bästen. Det var att runt och bara göra så allt möjligt avvantat. Det som Cayman Island inte vattar jag för att göra. Har annan bättre rum, särmåltökna i rum. Och ja, jag hade tävlar kastamonierna på en sätt. Vi fick 15 steg i sätta sättet. Det var ju äckligt höjligt. Ja, här kan man gott säga. Så vi följde jag sen att jag har sagt att vi lyckas om att de här står i rad och här är det första sätt när vi lyckas om. Det är den första testen, man ska lyckas om vita. Vi tog flera att spela och så hade prövat det här första sättet och ta väl kanske inte sölja fallet som vi tillte. Så kommer vi göra bäst nästa sätt. Men vi måste säga att första sättet var en kjort läroprocess för du fick 5-4 steg i öre sättet. Ja, det kan man säga. Så nu må bara vana att jag vet, det blir bättre.